Alfa! Bravo! Charlie! Är det här två eller är det en? Ni tre, är ni med oss? Så här, ja. Ni blir en nu. Okay. Så, klart. Klart. Ja. Alfa! Bravo! Charlie! Delta. Mm. Delta. Echo. Foxtrot. Ja, kolla att alla har en radio i sin grupp. Alla har en medic. Kör! Kom igen nu, gudgröna! Han slutade enligt order. Engagerade, men de höll. Jag skulle säga sådär. De förlorar folk. Bra, du är där, stöd är där. Vi håller på att pusha dit. Säg det till andra till att vi pushar. Uppfattat, vi håller här till varje pris. Det sitter en kille i ett fort rakt fram, är han vår? Bra. Uppfattat, tack. Skulle hata att sätta en kula i honom. Bravo pappa, bravo pappa. Bravo AIK. Vi ser ut på er sida, var ärlig. Status, vi är långt bak vänsterflagg, jag har gått blåa. Kolla upp, kolla. All right. Ta tillbaka vänster eller mitten där. Vad sa du? Jag får ett skott med den. Se hur den går. Varsågod. Bra byte. Ja, precis. Jonathan. Ja, det behöver jag då. Det behöver jag. Eller så är det så att bössan har gått hela dagen typ. Jag sa det, Kinta. Vad sa du? Vad sa du? Finns det några utav våra polare till vänster? Ja då. Vänster är lugnt. Uppfattat, täcker dig. De springer runt! Yes. Jag fick honom där, så vi får hålla och kolla på om han kommer bli helad eller inte. Jag var tvungen att påminna honom om att... Stora stenen där. Den riktningen, på den, så finns det en kille. Yes. Den riktningen, vi ser mest granarna som går. Yes. Där nedanför ska det vara en kille. Uppfattat. Yes, frågor? Kan jag få 762 till den här? Nej, men du kan få vatten om du behöver. Nej tack, vatten... vattenreserverna är jag rätt okej med. Hur ser patronläget ut? Patronläge... Bra. Bra. Hoppas jag i alla fall. Jag hoppas. Fientligt skytte i bussen! Откуда?
All right, pusha, pusha, pusha. Jag har varit helt värdelösa. Tyvärr. Jag